En går övning till att behålla sin vinkel ner mot bollen är att sätta klubban ungefär i det här läget, en klubbläggning från väggen. Och när du känner att du ska ner mot bollen så försöker jag hålla alltså klubban innanför väggen utan att träffa. Och det som gör så här då att man har ett kast kommer att göra så. Så att här går jag är hemma och renomerar väggar bara. Men känner att du får en bra vinkel ner mot bollen och igenom utan att träffa väggen.